Många har nog ställt sig frågan om vad ens husdjur egentligen säger. Och Snart kan vi kanske få en hint om vad det här betyder. Forskare vid University of British Columbia försöker med hjälp av AI artificiell intelligens, tolka mönster i olika ljud från djur och översätta det till ett språk som människor förstår. Samtidigt menar forskarna att det finns risker med att förstå djuren bättre. Till exempel kan teknologin användas till jakt eller att försöka tämja vilda djur.